Jag var ju väldigt chockad när jag fick det här priset. Jag kunde inte riktigt tro att det var rätt. Jag trodde att det var dolda kameran som var igång. Så att det tog ett tag innan jag förstod att det var faktiskt allvar, att det var till mig. Så att vi har beslutat att du är årets Upplandsbroare. Och då vill jag lämna över först lite blommor. Varsågod. Och jag som rasade på när ni kom in. Ja, så är det. Sen ska du få en sån här liten glashistoria. Som du kan ställa någonstans. Innan du får en bil eller så. Nu skulle man vilja kramas, men det går ju inte. Det går ju inte tyvärr. Och så men, ska jag läsa upp här motiveringen. Och det låter så här. Med värme, uthållighet och stort engagemang har Agneta Dahlöf genom att vara en trygg vuxenhjälp till unga människor hanterat tillvaron när den är som mest utmanande. Agneta har genom åren stöttat och uppmuntrat många av kommunens barn och hjälpt dem finna nya vägar i livet. Det är du, Agneta. Med stor glädje att jag får nämna det här till dig. Tack. Jag lämnar över den så. Och sen så kommer du att få en lite bättre skrift av denna. När den är inlång. Vilken fint! Vi söker Karin Fredriksson. Ja. Tack så jättemycket. Tack. Ja, jag får vi får göra så här. Ja, tack. Trevligt. Vad härligt att få ge dig den här. Ja, jag har ju jobbat här på ridskolan väldigt länge och jag är i botten då både ridlärare och fritidsledare. Från början var det ett hästintresse som sen har vridits mot ett intresse för människor. Och då är hästen ett väldigt bra redskap att liksom få kontakt med människor. Under årens lopp då så har man ju träffat på väldigt många ungdomar som kanske behöver ha lite stöttning. Sen upplevs jag som väldigt tjatig, väldigt sträng, så många blir ju rädda för mig i början. Så att det är liksom, ja, man brukar säga ibland så här, kinderägg, hårt utanpå, mjukt inuti, eller? Jag är väldigt glad och väldigt stolt. Priset är inte bara för mig, utan att man ska bry sig om varandra. Och det finns ju det här talesättet att det krävs en hel by för att uppfostra ett barn. Och då tänker jag att om vi är många som gör det så blir det så mycket lättare.